En rektangel har ett hörn i punkten 1, 1 och arean a areaenheter föreslår koordinaterna för triangelns övriga hörn. Så jag börjar med att sätta ut den här 1. 1.1 där. Och så sen, här har vi 1, 1, så, lite större kanske. Och så sen ska jag då rita en rektangel som har arean a areaenheter. Och Varje sån här ruta är ju en lång och en hög. Så varje sån här ruta kan vi ju tänka oss ha arian, en areaenhet. Om vi har så att en ruta här är ett och en i höjd är ett. Så då kan vi, rita. vi kan rita lite olika exempel. Vi kan tänka oss en triangel som ser ut så här. Förlåt, en rektangel som ser ut så här. Så. Och den har ju arean tre areenheter. Vi kan också tänka oss en rektangel som ser ut så här till exempel. Så. Eller vi kan tänka oss en som går åt det hållet. Sådär. Men då får vi rita den så. På tre. Sådär. Så. Eller så kan vi tänka oss några som tickar ner så här neråt också. Det finns som jag säger flera alternativ för de här rektanglarna. Men om vi ska ta och rita en ganska enkel så kan vi ta den här som jag redan har börjat med. Så det där hörnet, det är ju då hörnet 1. Ett, 1 ett, sådär. Då är det här hörnet 4. 1. Det där hörnet. 4, 2 Och det här hörnet här. X-koordinaten 1. Y-koordinaten 2. Så svar här då. det övriga hörnen kan vara. För det finns ju flera olika alternativ. 4, 1, 2, 4, 2 1, 1.2 Sådär och så sen det här hörnet eh, 1, 1, Sådär Så där har jag då exempel på tre stycken andra hörn. Och Det här är inte säkert att det här blir samma hörn som ni har kommit fram till eller samma hörn som bokens faset har kommit fram till. Det är inte säkert att de är mindre rätt för det. Det beror ju bara på hur man har ritat sin rektangel.